Jag har här en graf som visar en andragradsfunktion, y är lika med f av x. Och jag ska bestämma f av 0. F av 0 betyder ju att jag ska bestämma den här funktionens värde när x är 0. Det vill säga, jag tittar på x-axeln när x är 0 och så ser jag var någonstans har jag min graf. Ja, den har jag vid minus 3. Alltså är f av 0 lika med minus 3. Så. Sedan i B så ska jag lösa olikheten f av x är större än 0. Och f av x är större än 0, det är alltså funktionens värde ska vara större än 0. Och här är ju funktionens värde negativt men sedan så har jag mitt första nollställe här. Och till höger om det så är ju funktionen ovanför x-axeln. Ända till dess att jag kommer till mitt andra nollställe här som är vid 3. Då blir funktionens värde negativt igen. Så alla x-värden som är större än 1 och mindre än 3 ger en funktion som har ett funktionsvärde som är större än 0. Så här så ska alltså vi ha 1 och så sen så ska vi ha större än x. x ska vara större än 1 men x ska också vara mindre än 3 och ettan och trean är inte tillåtna eftersom jag ska undersöka funktionens värde ska vara större än noll och när x är lika med ett så är ju funktionens värde noll. Så det ingår inte i det intervallet och därför så ska det se ut så här. X1, alltså x ska vara större än ett men mindre än tre. Nu tänkte jag starta om inspelningen för C och D-uppgiften sen då slutligen.